tar vi regissören Martin Högdahl, skådespelaren Filip Olsson och producenten Peter Hildonen här. Jag vill börja med att gratulera er alla. Det blev precis offentliggjort att filmen ska visas i Generation K, en av barnfilmssektionerna i Berlin på filmfestivalen där. Tack, tack. Som vi såg här i trailern bygger filmen på den augustnominerade romanen Istvaken av Mikael Engström. Och manus är skrivet av Petra Reveny som jag är känd för att hon gjorde Karaoke-kungen. Vad är det här för sorts film? Vilken ålder riktar den sig till? Och vad har den för stämning eller vad man ska säga? Alltså det är en klassisk matinéfilm. Är det. Och en äventyrsfilm. Och ja, när jag hittade den här boken helt enkelt, jag hittade den av en slump så... Ja, det är väldigt svårt att hitta en bra historia nu för tiden. Och den hade allting jag letade efter. Den hade kärlek och humor, äventyr och ett jävligt bra budskap. Och jag kände bara att jag ville... Alltså det är en genre som jag gillar väldigt mycket, men jag kände bara att jag vill förnya genren. Och sätta den i 2000-talet. Det har gjorts filmer liknande, så här, Mitt liv som hund, Barnens ö, filmer som jag älskar. Men det är filmer för vuxna om barn. Och jag vill göra en film som är lika aktuell men som också har... allt det här andra och det fantastiska även ja, kärleksbudskapet som finns i den. Mm. Det här är din långfilmsdebut, men det låter som att då kommer det här verkligen från dig, det här projektet du ville göra där. Ja, jag hittade boken om en slump helt enkelt och läste den och jag blev, ja vet, jag grät och jag skrattade och jag blev jävligt förbannad och jag ringde Peter direkt. Ja. Så det här måste vi göra. Ja, och han läste den och... Ja, nej, men det var ju så enkelt. Jag läste boken rätt snabbt och sen så har jag gjort film tidigare med Martin så jag vet lite vad han är ute efter och vill göra. Och ja, vi tog väl ett beslut för oss själva att den här filmen ska vi göra och ja, försöka ha en hög ambitionsnivå. Och till exempel så hade vi satt upp mål att vi ska till Berlin och dit kom vi. Mm. Så att, ja. Ja. Då tänkte jag fråga dig, Filip. Du spelar ju huvudrollen här som Nick. Vad var det svåraste med att spela den här rollen? Alltså, jag vet faktiskt inte vad det är så svårt, men alltså... Men är det första gången du gör några skådespelare? Ja, det var det. Men, och det var inte svårt alls? Jo, alltså det är klart, det var ju mycket som var svårt, och, men det var inte något speciellt liksom. Det var svårt lite då och då, men det var inget speciellt. Men vad var roligast då? Alltså roligast, det var nog när man fick vara med alla barnen och alltså, ja, sånt. Hänga på filminspelningen? Ja. Slippa skolan, kanske? Jag ska fråga en fråga av tack jättemycket Filip, vad roligt att du är här. Jag tror att du är den yngste medverkande idag, så det där har du en liten guldkärna i boken. Peter, man talar ju mycket om Swedish crime nu, det har vi gjort med nästan varje film och hur bra det går för svensk film ute i världen, men tidigare innan det här var det ju faktiskt svensk barnfilm som var den filmen som var ute i världen och känd. Har du märkt, finns det liksom ett extra stort intresse för svensk film generellt så att det också är för barnfilm? Nej, jag tycker det har varit en rätt tuff resa att få den här filmen finansierad till att börja med. Den är ju inte finansierad via barnfilmskonsulenten utan den är faktiskt finansierad via Susanne Glansborg. Långfilmskonsulenten till exempel. Och sen internationellt då så gjorde jag så att vi gjorde en pilot på filmen, en 9 minuter lång pilot. Där träffade jag ett antal internationella sales agent i Berlin och i Cannes, visade piloten, hade ett översatt manus och diskuterade vad vi ville åstadkomma. Och sen så var det ett bolag, ett kanadensiskt bolag som heter Delphis som ville vara med och investera i filmen. Och det tyckte jag var viktigt för då vet man att också de vill sälja. Så att, ja. Och då så har vi nu, ja, nu hade vi ju turen givetvis att komma i tävling i Berlin, men vi har redan bokat marknadsvisningar och sånt i Berlin också för det är där vi startar liksom, den internationella kampanjen då. Och sen så är vi klara för 2 filmfestivaltävlingar till som jag inte kan nämna vilka det är men som kommer efter Berlin som redan är klart också. Så det verkar bli en riktig raketstart för filmen. Ja, det känns som det. Ja, cool. Lycka till jättemycket. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket.